Ja, parkera här sen. Ja, jag gör det inget. Första vurpan för helgen då? Ja, menar jag. På film i alla fall. Sprack isen! Ah. Har du växel i eller? Va? Har du växel i eller?
men det är kul. Fram och tillbaka. Jag bara hoppar fram och tillbaka. Hela jävla tiden. Det ska bli kul att se liksom, på film sen. Jag ligger bakom, alltså ganska nära. Det var ju någon tidigare när du gjorde en pallnita. Liksom, jag var tvungen att pallnita också. Du slog väl fast i mig där borta i typ i början. Det är han som åker. Vad sa du? Det är framhjulet som åker. Ja. Nej, det är till nästa vinter. Det är bara att skaffa isdäck. Ja. Jo, men det blir... För det är liksom, fy fan vad mycket fortare det går att åka med dem. Även om det är liksom inte är helt jävla, alltså snö och is. Ja, men... Ja, nej men det ska bli, det var jag ville ju köpa det också. Men sen vart jag såhär, nej alltså de pengar däcken kostar kan jag lika lägga in på husbarnen och be om lån. Ja, men som de här däcken, det är begagnat, de är säkert 10-15 år gamla. Jag gav 800 spänn för de här, ja. Fram och bak. Men då är det 19 tum bak, det är ju liksom, eftersom att det är ju cross. Ja, just det. Men jag har ju 18 tum, alltså extra fälg så att. Ja, just det, just det. Med sommardäck på. Ja. Men det så jävla dyrt det här är ju inte. Det är begagnat, visst. De kanske är lite, visst de är ju lite mer gamla och börjar bli lite. Det syns det att det är. När de är hårda, det kan, om det inte gör lite nytta i backen och gräva och skit. Ja. De känns inte hårda i alla fall. Ja, nej. Men... Ja, vad det ryker de. Ja, vi körde in en jävla massa vatten. Ja. Ja, det är mycket is och snö i kylan. Ja. Jaha, nej. Sadla på den där jävla. Yeah.
kostar ju alltså jävla hackigt alltså. Om jag har det här, då har man ju fester i alla fall. Oj. Där är upp. Så ser du om du fick vara med på fel. När uppförsbacken är bort med alla stenar. Det är ju på bakhjulet. Ja. Så att det är, nej jag ska fan komma upp och inte ramla för att hoppa på. Utan det var bara bakhjulet som... Jag höll ju fan på vurpa där i backen upp. Asså? Jag hade åkt så jävla sakta. Så jag höll på att köra in i det. Så var upp och bland stenarna och böka. Ja, jag burpar i alla fall. Jag med. Ja, jag var nära på att smälla in i ett träd där uppe. När, precis innan den jävla kurvan. Man hörde dig bakom bara, oj, oj, jävlar. Typ att du skrek till bakom. Det var du som lät. Ja, men du skrek ju också, gjorde du. Nej. Jo, man hörde det. Nej, jag sa ingenting. Jo. Det var ju stort jävla träd. Ja, det var ju inte så här stort träd som... Men... Det var ett sånt där stort träd som det här som sticker upp här. Nej. Men hälften så tjock som den här hela granen står här stod ju, var ju på väg in med högerkilen och styret. Ja, det är bara laddat. Sen gör du bara en bakåt folk. Eller hur? Fan, han surar ner sig nu. Min med. Fan, man håller för hårt i styret så blir det så här krampaktigt. Nu var det min tur att dra en kull. Ja. Ja, fy fan. Ah.
själva vurpa jag drog. Ja. Där inne. Kom liksom upp på stenjävel så bara haschade till. Bara drog han. Omkull. Men det är om den jävla jobb. Det var en ganska stor stenjävel. Kom upp på sidan och bara halkade hojen till på. Ja. Åh. Oh, fy fan. Det är bra då alla vurpa. Det är ja. Vettig dag. Ja. Det vill jag ha. Nej, frågan är om vi ska åka. Ja. Ja, det är ju förstås där kan åka. Ja. Utan dubbdäck. Ja, först. Men jag fram då. Vad sa du för någonting? Fick du med mina skutt? Ja, jag tror det. Jag vet inte. Det kändes som ett skutt i alla fall. den stubben där. Ja. Ja, du drog rakt över den. Den hoppade jag över när jag var här åt dig själv förra gången. Jag såg inte stubben. Och sen när jag såg stubben var det så här, den där liksom, kommer jag över. Alltså egentligen åka här när det är helt snöbetäckt. Alltså, och sen bara typ en sån där stubbe där. Det är ju bara... Ja, det... Framfärgen är inte måste vara bra i alla fall. Nej. Det är ett tvärstopp där jag stannar efter. Ja. Jag körde ju ner när jag var. Ja, det är ju asmycket is där borta. Ja, jag var också upp på tanken och... För där nere åt jag. Det står ju massa björkar där. Ja. Man ser, står jag här nu så ser jag stiger in. Ja, ja. Det där inne är det något sånt stort jävla krondike man ska åka över utan ja. Den var rolig. Det låter bra. Ja. Det var ju något ställe igår som, alltså när jag brakade rakt igenom tunn is med framhjul och jag slog ju i, alltså jag flög fram och slog i styret gjorde jag ju. Men var inte det när vi åkte i långa varvet där vägen delade sig så? Då när jag stod bredvid dig? När du backade upp hojen? Ja. Alltså det bara brakar ju rakt ner i liksom i... Strax därefter så kommer ju den här
U-svängen. Ja, det kanske det gjorde. Det var gårdagens bästa kommentar i alla fall. Bara står och skriker bara, jag slog i kuken. Ja. Ja, nu ska man ju nästan ta några skjutskort här. Ja. Ja, nu såg jag på PC, jag kommer aldrig komma upp här. Vad heter det? I din hela video sen, du får ju skriva att det är rätt hoj. Du skrev att det var en 250 i kommentarerna. Är det en 250? 426 är det ju. Jaha. Ska vi ändra då? Det är viktigt det där. Jag vet. Jag kom på det. Nu när du... Johan ser ut som en 13-åring på en... moped. Ja. Och ett och så. Johan, det var ju här jag körde vilse för typ första gången, ja. Var det ju. Ja. När jag kom... Jag tror att vi åker åt fel håll. Ja, för jag får mig att jag kom från det hållet, alltså längre upp där uppe. Ja. Då svänger man höger, men jag svängde vänster och då kom jag in på den här vägen gjorde jag. Jag känner igen mig nu så att det var här jag åkte.
högt. Så det. Det är så att hjulet var löst liksom. Och Johan är där borta. Ja. Stenar, alltså blöta stenar i hala sin helvete. Ja. Och nu kommer vi tillbaka till samma ställe typ ju. Ja. Men det är så där jävla trädet vi... Vad fan är det var någonstans? Vi åkte ju höger då, då är trädet på vägen. Vi ska åka det här varvet, sen ska vi komma ut där. Här. Så vi åkte åt fel håll. Skitsamma, det är bara kul att åka. Ja. Ja, men... Jag tänkte om man kom ut på något... På något ställe på kalhygget så man kunde få en indikation. Ja. Hallå? För det är rätt kul att åka det här också. Tjena oskulden. Fan, är du ute och åker moped? Jag är ute och åker moped, ja. Det är coolt som fan. Är du ute och kör nu? Ja, jag har precis en liten vilopaus. Jag hörde precis att det ringde. Ja, men då. Vi bör nog igår. Nej, för bara här. Nej, det vart inga av. Jag bara, shit, jag måste hålla fel, men så vet jag att jag åker med. Jag åker till kanten på åken, så åker jag. Fy fan, det är bättre att ta arseniken och titta på den här skiten. Ja. Du får gibba ikväll, har du? Ja, det kan väl hända. Ja. Det kan hända. Ja, men då så, vi kan ju höra. Ja, yes. Hej, hej. Jag vet inte, gubben, var det förra året? Vi tar lite vatten kanske. Ja. Fan, vad brinner. Ja, för det är kul att få med någonting som man inte bara känner igen. Ja. Nej, för det var ju typ... Ja, jag ser det. Nu Johan, alltså det var väl här någonstans jag ringde er. Jag typ genade rakt över och för, alltså... Nej, det var inte riktigt här heller. Nej, men någonstans här var det ju. Ja, men jag tror vi åker... Men alltså jag får mig att det låg ett stort sånt här, alltså typ en stor gran rakt över som man fick åka runt. Nej, åka över. Ja, men jag åkte över, eller inte över, jag åkte runt den. Jonas, han laddade första gången, så han bara flög över trädet och på väg över styret. Bara ute i fogen. Ja, jag gillar, Karlhygge gillar jag, för det är liksom, det är sån här, de naturliga gubbarna, det är en maskin. Jävligt gött att liksom ladda skogsmaskinspår, det är kul att åka fort i. Men det är nog säkert jävligt djupt och mycket is och man lär nog braka igenom. Ja, man ser ju när du har varit. Ja, du får väl för fan komma och hämta dig själv. Jag har ingen stöd. Jo, det har du. Den har vi aldrig hört förut. Jag har inte det. Jag har i alla fall en ursäkt. Du hade kunnat ha lagt hojen bredvid. Här då? Jag står och tittar. Vännerna ramlar och du bara, jag har ingen stöd.
Schysst står det med vattenflaskan högsta huggen. Ja. Nu är det det för bråd nu bara. Stod och tittade när Jonas hade ramlat. Bara. Jag har inget stöd. Nej, man måste ha en ursäkt till allting. Jag hjälpte inte dig istället då. Nej. När du ramlade efter honom på samma ställe. Nej, men det får du bara igen för sen. Då är jag också att jag inte hade någon stöd. Det var bra med lite vörk, det var länge sedan. Ja. Men det händer allt för sällan. Det är bara så jävla dyrt man ska ramla. Om man har för ny hoja. Ja, det är det. Det är ingen större fara i farten vi åker i. Nej. Men det är en kul om man... Alltså jag trodde ju direkt alltså som att det var en jävla stor sten. Bara fan, nu har väl kraschat kylan eller någonting. Som att den låg rakt över den där stenen. Det var det första man tänkte. De är ju så skräckserna om man är långt ut. Bara kylan pissar ju allt vatten. Ja. Det är bara åka. Ja. Nej, men jag ska på. Mitt lilla tuk-tuk. Men här får man sitta... Han bara tvekar ibland, när man behöver gasa. Alltså det blir bara fel. Mm-hmm. Nu behöver jag gasa för att komma över den där stenen och det bara bööö. Så man får liksom åka och varva och kopplingsjocka. Ja men det är ju så med 250. Nej men alltså, han, det är precis som man bara misständer. Precis som man behöver gasa till lite snabbt. Man misständar liksom. Ja. Nu smäller det. Det gör du när du startar den där också. Smäller du din röv också? Nej. Nej, men jag måste åka förbi Biltema och köpa det jävla skyddet. Ja. Ja, jag måste också in dit. Skydd och en termos. Ja. Man kan äta korv. Jag ska åka förbi. Det har man en grill till. Det är löning för att åka dit. Nej, men det är som, så här, det är som nu när jag var urpa. Mm. Du var bakom. Det är liksom det första man tänker nu är bara, ja nu sticker kopplingsantaget. Det är det man tänker. Det här, de här har ju föregående ägaren, han har ju kapat av de här och gjort dem kortare. Aha. Men har de inte utåt, kan de inte böja sig? Jag når ju inte. Men inte tre, ja precis. Sen är det bara att ha det, alltså jag har dem ju lösa. Ja men jag kan nu, också... Nu är den inte lös men... Ja, jag kunde vrida dem alldeles nyss eller? Innan du skruvade åt det. Nej det var den där. Nej, just för att de ska röra. Mm. Det är så jävla dyrt. Ja. Ja någonting som är jävligt att jag får leta efter, det är ju till Husqvarnan. Det hittar sådana här för kortare. Mm. Finns ju inte. Vi har ju Magura på ena sidan, så är det Brembo på den andra sidan. Mm. Så jävla irriterande, det finns ju inte. Prost. Vart vill vi åka nu? Ska vi åka tillbaka över Karlbygget eller? Jag bara tycker någonting ser ut som ett spår 5 meter fram och sen åker jag. Sen har jag ingen aning om vart jag är. När vi kom ut från Karlbygget genom buskaget. Man såg att den här stigen gick till vänster ut mot ryggen. Nu säger jag bara, jag har ingen aning om vad du pratar om. Ja. Det blir skitbra. Jag bara svarar. Det är bara åka och följa stigen man kommer. Ut kommer man alltid sen. Någon gång. Det är det som är kul när man åker bara fritt i någon jävla skog. Som när vi var uppe i Sura. Va? När vi var i Sura. Ja. Det där, det är någonting jag älskar. Alltså det är bara, det finns liksom inget spår. Nej, bara jag har ingen aning om vart man är. Nej. Och första gången jag var med ut då, alltså... Då var vi ute en timme och sen 40 minuter av dem, då satt vi alla fast och försökte få loss hojarna. Ja, sån tur hade vi inte vi när vi var där sist. Vi körde ju rakt ut i ett kärr och det sögs ju fast som fan. Och så fick det vara liksom 4 pers för att lyfta ur en hoj. Vi skulle ha gått upp där borta där, han med vipern. Vi stod om samma ställe. Förbi Skinnskatteberg. Där uppe är det ju bara skogar, så när är det ju en sån här liten sjö med en sån här... gäststuga som är alltid öppen, du kan gå dit och grilla och hålla på. Och där bor det ju ingen folk i närheten. Och där är ett stort jävla grustag också bredvid. Så det är ett gammalt grustag.
åka ut där i skogen. Det tipsar de om på Funbike också. Det stället. För där är det ju ett litet endurospår. Ja. Med bara sand. Jag fan tipsar, det går ju spår. Ja, vad fan går spår? Jag kommer inte ihåg. Från Lisjö. Sen kommer du ut i Färna. Grusväg. Grusvägar hela vägen. Går att åka dit. Det är inte fyskam. Nej. Men då kanske man ska försöka sätta ihop ett projekt och åka dit då. Ja. Och ta det. På en riktig hoj. Det vore lite coolt att tanka upp och sen ta med sig massäck. Mm. Åka ett sånt spår. Det är bara 3 av 5 som saknar körkort. Det går att åka ändå. Ja, jo, men det börjar ju bli lite så här, fan det är dumt att bli av med lämpen ändå. Mm. Speciellt när man ändå har ställen där man får åka lagligt. Ja. Så känns det dumt att riskera. Nej, men det är det jag menar med det där grustaget där uppe. Jag får ju, jag vet inte, hur mycket kostar lämpen? Ingenting, har för mig. Nej, det är inte många kronor så väl. För jag får... Jag måste pröjsa läkarintyg för 1200 spänn och skicka in. Vad roligt. Bara för att jag kryssade i en ruta. Nu kommer jag få göra det. För att få behålla bilkörkortet också. Annars skulle de dra det. Fan. Bara för att jag ansökte om lämp. Då ger man ju fan och gör sånt. Ja, men man är skyldig att göra det. Det är det som är problemet. Man kan ju glömma och kryssa i också. Nej, och sen hakar de ju upp sig på sömntabletterna. Jag bara, men alltså, de tar jag väl inte när jag ska ut och åka? Nej. Nej, jag bara säger jävla dumheter. Mm. Bara, ja, jag tar en karta varje gång jag ska sätta mig och köra, vet du. Ja, men jag menar, fan tog det. Det tog ju för fan typ 7-8 månader på två lämpen efter jag från att jag beställde. Nej, jag tror inte jag Jag tror inte det kostar någonting för mig överhuvudtaget, eller om det bara... Ja, men det är ju en liten summa, är det? Ja, men några hundringar kanske. Ja. Max. 300 spänn eller något. Ja, men typ. Ja, men det var... Ja, max. Och sen skickar ju Pura in med han med Viper med. Mm. Så att jag får övningsköra med han sen. Det var ju helt grad. Jag var ju före, så du får ju vänta tills jag... Jag får ju övningsköra med folk, ja, men. Jag har så kort i 13 år, så... Ja, vad fan, det är bara skicka in papper så får jag köra med dig också. Ja. Det är bara fixa. Det är bra om man sommar till våren. Det är bra om man har flera som man kan köra med. Ja. Jag har ingen hoj bara. Du har ju en här. Men jag orkar besikta den här jäveln. Den här är ju värdelös att köra med på gatan. Ja, det är jag har ju kört med den här på gatan. Ja. Det är... Ja, men det här är väl inga, det är inga gatdäck det här ju. Nej. Nej. Oj. Jag har lagt tarmsystemet precis så att den kommer ut nu liksom. Det är raka rör. Japp. Jag har dragit ut tarmen och klippt av den. Bara går rätt. Ja, öppning här. Det är bara 40 cm. Ja, går du ut och leka lite på åker? Ja. Får man ens åka där? Jag nyss åker där. Det finns det ingen bevis för. Inte för en senare. Nej, det är sant. Precis, jag ska börja växa upp. Råkar klippa bort det också. Mm. Precis när man ser åken så bara plipp. Och sen precis när man åker ut därifrån. Då får du prata in i bakgrunden. Bara, det har varit något fel på kameran. Ja, precis. Ja. Det har varit svart skit på displayen. Så jag såg. Det är typ som folk som pixlar hastighetsmätaren. Ja. Man bara, men det är ju... Ja, du kör säkert lagligt. Genomskinligt. Ja. Jaha, varför vill du åka? Du står först. Rakt framåt. Det är bara att bara köra framåt. Ja. Ditt spåret går. Ah, fan.
Ibland är han så jävla tjurig alltså. Fan. Så. Varm starten då. Men du skulle ha tagit mer fart från början. Ja, men jag ville. Alltså där var det sist också när man åkte med, när man inte hade dubbdäck. Ja. Får man se om det är någon dubb som har flygit i sen när man kommer hem. Måste ju hålla fart. Måste ju se till att du har fart när du kommer över. Jag fick aldrig någon fart. Han började spinna på en gång. Ja. Det var ju någon jävla sten där. Ja. Precis innan så att jag bara polerade skit. Ja. Jaha. Det fastnade vi förra gången med Johan. Nu var här. Jaha. Och han tog ju över sig och bara plopp. Direkt liksom. Ja. Han höll ju full fart igenom där. Men ja. Där åkte vi ut. Där nere, det hörnet. Hör du? Ja. Nej, jag vet. Där åkte vi ut. Där kom vi in där borta, så vi följde den spåret. Ja, men här har vi åker. Okay.
ramlar eller? Va? Håller du på att ramla eller? Jag gled ju till på någon jävla pinne. Det är det som är så skönt med sån här jävla isdäck, då det bara går ju bara tugga över. Men innan, alltså annars, om man kommer för snett med bakhjulet, kan ju bara, man skicka åt helvete. Det var, jag har ju på film med Pura, när jag och han åkte, alltså där vi står vid med bilen nu. Vi fortsätter bara på med hojarna till, det kommer ju vändplatsen rakt in i skogen där. Där inne, tuttarna jättesakta. Då kom det en, ja men typ en träpinne tjock som jävla, något som ligger här. Låg snett, kom man där med bakhjulet bara. Bara whoop, bara drog omkull i liksom jättelåg hastighet. Ja. Nej, alltså jag kommer ju över sådana stoppen. Det är bara att se till att hålla fart över. Ja, jo, men för jag liksom, jag rycker upp så jag får över framhjulet. Ja. Men det är när jag inte får någon fäste, när jag bara glider, då... Ja. Det händer ju ingenting då. Det blir så. Exakt. Ja. Men ska vi ner och åka längs det jävla gärdet idag igen eller vad? Vad gör vi? Vänta. Vi åkte ju... Vi kommer ju ut någonstans. För nu är vi ju här nere, där är ju åken. Där vi åkte igår, där du fastnade. Ja. Johan, sist vi åkte här, då, det var ju här och så svängde jag upp till vänster var det väl? Ja, jag... Jo, men det gjorde vi. Vi kommer ju komma ut någonstans. Någonting som skulle vara kul, det är om man kan åka genom skogen. Men vi kommer ut i skogsmaskinspåret. När man kommer dit, ja. Ja. Mm. För det var typ här någonstans man började höra att... jag tror jullagret på det där talan av... Att ja, det är bara small här. Det är bara... Ja. Det skulle vara lite kul om man kunde åka genom skogen upp till där bilarna står. Typ åka på den jävla gissiga vägen. Ja. Ja, men alltså det går ju att åka, alltså där bilen står och fortsätter på vägen rakt upp där och så går det ju, kommer vändplatsen, är det ju massor med skog där uppe man kan åka också. Mm. Och även... Det jag tänker är om man ska åka, för åker vi här nu längs åkern det, då kommer vi ju upp där vi sen svänger vänster, då kommer man ju upp till det där start och mål. Och man kan bara fortsätta ut i skogen, vidare uppåt. Och typ komma ut där borta när bilen står. Jag har ingen aning faktiskt. Är det något fel på att åka på vägen? Jag vet inte, bara någon sån här mindre åsikt. Det är ju fin fil. Nej, får åka bara terräng där man liksom inte åkt innan. Det är sånt som är kul. Mm. Åh, fy fan! Så du stonka. Dags att åka. Du bara, hörs då, hej!
åldern kommer fram och säger hej. Nu så. Trosten. Det här är ju den där bron som drog omkull och sen rakt ner i bäcken här. Ja, vi kom ju ner första gången. Fan. Ja. Ja. Det här jävla spåret här var ju inget roligt igår heller. Igår när man fastnade, då får man ju se att hålla på sidan eller ja, bara, ja, bara ladda över det. Thank you.
på. Här på slutet fick vart det bra. Bra. Det var bra fart här på slutet i alla fall nu. Det gick jättesakt. Fy fan, det är bara släppen när man gasar på lite. Ja, nu börjar det bli mjukt. Ja, men som här. Skulle slå i tvåan, det, då råkar man få i friläge istället. Ja, det har gjort flera gånger ute i skogen. Ja. Ja, men det händer flera gånger när man ska dra ner från tvåan till ettan och bara fri, och sen bara helt plötsligt bara, fan, man kommer ingenstans. Nej, det är alltid vid någon jävla stopp. Eller en kurva med en stor stenjävel någonting när man ska ner på ettan.
Många gånger går alltid neutral. Det är så varmt. Ja, det ryker från skallen.